Tjena Max Nyman och välkomna till lite extra Roblox med Danne. Vi kör Sword Burst 2 och sist så levelade vi i princip bara upp. Det var ett väldigt tråkigt avsnitt om jag skulle säga så själv. Men idag så ska vi ta och, eller idag borde jag inte säga. Det är verkligen bokstavligen typ 3 sekunder ifrån förra avsnittet. Men i detta avsnittet så ska vi försöka gå in i dungeonen och döda lite själva. Ja, i alla fall ta oss, jag vet inte, jag tror inte vi kommer kunna döda så mycket mobs ändå. En Dragon Knight. En Dragon Knight kanske, men inte de här konstiga där, röda ögon. Nej, de verkar jävligt svåra. Vad de nu heter. Fast frågan är, alltså, vi måste nästan döda dem för att levla så mycket att vi kan döda dem lättare så att vi kan döda bossen. Vi kanske ska testa när vi kommer in i dungeon precis. Mm. Att slakta lite såna här enkla... Där är du. Tjena, hej. Lite så här enkla vardagliga saker. Mm, jo, i sig. Okej. Där blev det... Ja. Jag fick 19 spänn av honom. Nästan en hel 20. Fan. Nej, då vill vi döda honom. Ja, det var honom så. Ja, för lite. Så jävla så här grovt ord. Avliva honom. Eliminera. Ta bort. Eliminera. Ja, men det är verkligen ta bort hela det. Ja, det är verkligen poff. Har det bort det. Säg så här, utrota. Okej, det är lite extremt. De kanske har lagt in någonting på andra sidan bron där, rätt till vänster. Kanske de har. Sist så var det bara ett stup ner till bojen typ. Ja, vi fastnade där. Jaha, nu då. Okej. Okay. Och vi missar hela den här rören. Nej, vi var faktiskt här inne en gång. Ja, det var vi. Men vi dog ganska omgående för vi var ganska låg level. Ja, exakt. Nu är jag inne här. Jag också inne. Kanske jag väntar upp min boost. Samma. Eller, ja, inte min boost. Ja, om det blir det snygga level eller snygga låtar. Mm. Och så darrar alla monstrar in i väggarna. Det ser så jävla dåligt ut. De monstrar darrar och hoppar in i väggarna och skit. Tobias Olofsson. Ja. Ja, okej, jag är fylld. Ja, fan. Nu går vi. Kör vi. Du, vi kan döda så här nu. Kan vi fan. 64 har jag nu. Jävlar, det är bra. Oj, vi är redan döda. 70. Fick vi 70? Nej, inte fick, men jag har 70 nu. Holy shit. Okej, vi kanske kan... Okej, en sån här då. Här är en sån. Rune Knight. Jag har 70 nu. Håll utkik på vad du har. Jag har 114. 76. Fick till upp till 20, så 6 fick. 6 stycken. Dragon Knight. Okej, Dragon Knight ska vi se. Jag har 120. 10! 10 av en Dragon Knight! Eller kanske var 2 stycken som dog samtidigt. Nej, men då blir det inte 10 ändå. Den här ska ge 6. Ja, den ger exakt 6. Det är ju jättebra. Vi kan ju döda dem ju. Ja. Fan, vi kan levlas. Åh, oh, här! Dragon Knight! De är bra. Skitbra. Ja, de är. Det ser ut som att de... Shit, vi faktiskt har något val i livet. Ja, förut så har vi behövt slakta björnar tills vi blir björnar själva typ. Och nu kan vi äntligen. Slakta björnar tills vi blir björnar själva. Dragon Knight! Jävlar vad man levlar mycket här. Ja, det är skitbra ju. Fan, Marcus, nu kör vi lite grann här. Ja, nu fan kör vi. Nu kör vi. Jag vill ha mer Dragon Knight. De heter inte så, de heter Draco Knight. Men... Okej, jag måste säga hej, gillar jag flit liv nu. Ja, ser du, så är det när man har bra armor. Dragon Knight! Han är Dragon Knight! Den dör va, eller? Ja, här är en sån här snubbe. Alltså jag är mer såhär, jag vill typ inte gå i dungeon, jag vill bara levla här. Ja. Det kan vi nog göra ett tag. Ja. Dragon Knight. Jag tar en Dragon Knight själv nu. Ja, jag också. Det där menar, åh, tänk om liksom man hade fått det extra utan förtjänar av att ta den själv. Wow, fan, jag kunde... Fast nu har vi problem. Här borta kommer en del nu. Ja, jo, jag har inte mycket liv heller från min Dragon Knight. Nej, inte heller. Wow, jag är nästan död. Jag måste gå vart. Jag måste gå bort. det är det som är att dö. Ja, det är det. Ja, fan, jag har nästan levlat upp den. Jag behöver lite hjälp. En Dragonite. Ja. Ja, coming up. Vill du ha salt och peppar på det? Nej.
Oh shit, 10 jag lyssnar. 10 HP! Det är de där jäkla knightsen. Jävla snabba. Shit. Okej, våran kompanjon dog fast han var ganska låglevlad. Vi måste ta dem här. Shit! Ja, du fick dem mot dig, men... Vänta, Rune Knight var jag här nu. Jag måste levla upp. Okej, jag tar honom. Okej, bra. Stå här inne, Max. Här spanar jag mobs. Så det här är lite safe. Om du inte har några efter dig kan du stå här. Ja, okej. Verkar det som. Det är bra i alla fall. Jag är snart level 11. Jag med. Skitbra. Eller jag behöver typ 60. Då är du snart 12. Nej, just det. Nej, jag är också 11. Ja, men jag är ju. Men jag glömde bort att jag trodde... Nej, skitsam. Det var, jag tänkte fel. Hur mycket har du till level 11? Så är det. Hur mycket experience har du utlämnat? 14 till 11. 12-14. Vad fan händer nu? Kom det... Kom en hel kod. Vi dör alla de här. Vad fan? Va? Vi satt fast där. Nej, vänta. Det verkar som att de vill gå. Han kommer tillbaka. Helvete vad det är sprängt. Jag behöver inte äta den liv. Nej, inte heller. Ja, vi kan väl gå in lite mer. Ruin night. Vi ska ruin hans night. Ja. Förstås, det är Magnus. Det här är Dragonite. Ja, Dragonite. Det heter inte Dragonite. Dragonite är Pokémon. Den är, vad heter den? Dragonite. De är ju skitbra. Man får mycket av dem. Ja. Här. Jo, men vänta. De... Okej. Ja, du. Jag är nästa level efter den här. Kan jag förbränna den? Ja. Nu är jag level, nästa level. Här då, nu tar vi lite. 11. Jag farmar lite gubbar här. Gör det. Här, kolla. Nu. Är du 11 nu? Ja, jag är 11. Snart också. Ja, nu är det ingen kvar nu. Nej, jag vet, men man ser inte när de har dött. Nej, exakt. Man bara slår tills... Alltså, hela helvetet blir slut. Jävlar vad det är här inne. Här kan bli lite problem. Ja, det kan det faktiskt. Avvaktar. Jag har ganska bra HP än så länge. Jag har mer än hälften. Jag har inte mer än hälften. Jag har typ 30%. Kan jag få vila? Jävlar, jag fick typ 60 XP där i en burst. Liksom. Ja, jag har 23 nu efter. Oh shit! Jag kommer in. Nej, okej, det kanske inte var så bra att komma in. För jag har inte ingen liv fortfarande. Jävlar, ser du med de här på varandra? 8 HP. Okej, spring. Hur fan ska det här gå då? Nej! Shit, de springer på varandra! Det är 3 pers på varandra! Du, Marcus, jag vet inte hur jag ska fixa det. Jag springer till starten. Nej, alltså jag kan inte det för att jag har alla efter mig. Ja, men du har också alla efter dig! Exakt! Titta bakom! Oh! Ett torn! Akta dig! Vi springer ut då! Ja, ut! Är du ute borta? Ja. Okej. Okay. Jag springer på varandra till sliden. Kolla. Spring ut. Fly det fast in i det. Det går inte. Jo. Jo, det gick. Ja, men det är bra att vi vet att vi kan fly ut. Det visste vi inte. Vi höll på att dö här innanför dörren. Det var typ 3 högar som sprang ut. Alla stod på. Fan vad bra. Jag måste dricka lite hälsodryck. Jag har gått på en sån här livselixir till det är hälsodryck. Påskmustingar. Hälsodryck. Hälsodryck. Har du just gått inte på hälsokamp? Har inte gjort så här än? Eller så många gånger. Man kan ju snurra sig. Just det. Hur då? F.
Men skills, det finns väl fler. Leaping dash. Ja, man får den när man är 22 år. Ja, okej. Okay. Ja, jag ska gå in i den. Sprint roll block finns också. Ja, men det är. Ja, exakt. Vi går in och levla lite. Okej, ja. Döda lite Dragonites. Mm. Visa nu. Hallå allesammans. Välkomna tillbaka till avsnittet. Ja, vi tog inte alls en vil och paus. Nej. Vad köper vi? Ta en Dragonite. Dragonite har aldrig sett oss vid. Nej. De ger väl ett lite väl. Men mycket la. Ja, de ger typ exakt lika mycket väl som la. Men det ger mycket experience liksom. Ja. Okej, det kan vi ge tips då om till er som kollar och kanske vi spelar här. Döda björnen till ner level 10 sen. Så fan, då är jag på jakt efter Dragonites. Precis. Oj, ja. Bästa monster. Nu börjar det bli mycket för mig. Ja, samma här. Men tänk på att du kan flyta genom dörren. Nu står de på varandra igen. Ja, står de på varandra igen. Ja, vi tog fan. Ah, oh, där kommer en till bakifrån. Det är skitbra. Fan, okay. 157 XP. Okej, okay, jag springer till början. Ja. Oh, Dragonite. De slår jättelågt alltså, each, såklart. Tillsammans slår mycket, men... Mm. Det är såhär, 100, eller såhär, 17, 17, 32, 32, 17, PVE. Nej, men säkert, va, du vet att det är PVE. Och det är såhär, bara femte grej som ploppar upp är såhär, PVE. Alltså, jag vet inte. Alltså, jag har fan lite det var. Nej, nu är det dags igen. Bring them to death. Bring death. Bring death to all. Ja, det han är inte där nu. Han bara är död. Ska vi ta ett glass? Ska vi ta en sån här för det är rude? Ja, vi tar ett glass i stora glass. Kolla, här har vi en mängd. Oj, det här kan bli knepigt. Kan bli knepigt. Men då har vi flykt där. Ja, exakt. Och det blev inte knepigt. Och här inne har vi en liten flyktväg, eller vi har en liten... en liten flyktväg. Det är här inne vi har flyktvägen. Ja, nu är det inte så långt kvar till level 12. Nej. Vad gör vi då? Då har vi den asgrymma armen vi kan köpa, rätt? Ja, vi kan köpa den, ja. Men då måste vi dra hem och köpa den. Ja, då drar vi hem och köper den. Sen drar vi bossen. Vi dör, va? Köper den. Ja, det är såhär vi dör. Onödigt att dra hem, ja, när man kan dö. Det är ganska långt. Men... Ja. Har vi råd med den då? Det kan ju vara en fördel. Jag har 1800. Okej, okay, jag har... Ja. Ah. Jag har 1 och 3. Mm. Så vi borde ha råd med. Det kan vara så att de kostar totalt liksom 2000 each. Det är det. Nej, jag behöver lågt IP nu. Ja. Jag behöver väldigt låg IP nu. Ja, låg IP av det här. Fladdrar för mycket. Ja, du kan stänga av fladdrar faktiskt. Jag gillar fladdrar. Vi tar den här och sen går vi och vilar. Ja, och de här också. Och sen de där. Och sen. Jag har snart lite problem. Ja, jag har också problem nu. Precis nu. Nu har jag problem. Ja, då ska vi ta lite hälsodrycka. Oj. Det är slut. Jag måste springa och hämta dig där. Det blir livet klart. Jag springer och hämtar en hälsodryck, Marcus. Jag ska springa och hälsa en hälsodryck. Hälsa på en hälsodryck. Danne, det är ett fiende här. Det är lugnt, vi räddar dig. Ha. Okej, det var en snubbe som drog hit folk. Jaha. Oh. Hej. Jag har hälsodryck nu. Mm. Det är min fjärde hälsodryck. Då måste din hälsa vara väldigt tipptopp. Ja. Jag gillar ditt svärd faktiskt mer än mitt. För mitt blixtrar. Ditt svärd har liksom bågar runt sig. Ja, mitt är grant. Mm. Mm. Kom ni in i snubben så hörde man så här gånger upp. Och så bara... Ja.
Okej, okay. Time. Ja, time. It's time to shine, du. Jag är snart level 12. Jag med, fan, det är skitnära. Kom igen då. Han bara sprang förbi oss. Vad är de? Visa vad level 12 innebär. Vi ska visa vad level 12 innebär. Det gör ingenting om vi dör efter vi blir 12. Men, så... Nej, jag är level 12 nu, bara vi. Vad var det du skulle säga? Jag är level 12. Är du level 12 nu? Nu! Härligt, då dör vi. Okej. Okay. Alla bara sluta slå. Fan, vad dålig han är. Han kan inte slås. Nej. Nu då? Vänta, jag måste springa. Jag måste slå ett slag så jag får experience av det när de dör sen. Oj, jag råkar döda typ 3. Så okej, okay, nu. Ja, precis. Det är bra plan. Det där kan man inte säga. You took my kill. Det går inte inte säga. I det här spelet där alla får kill. Det går inte hem. Det går inte hem på något sätt. Ingen kan bli sur på vad som är en kill i det här. Killstil. Killstil. Jag fick experience av dig varför jag slog ut slavar. Men killstil. Jävla orättvist. Okej, svärd och vapen eller? Både och eller? Jag gick åt helt fel håll. Ja, vi ska köpa både och nu. Okej, vi ska köpa sword. Novis. Vad ska vi köpa för sword? Ja, vi ska möta boss! Vi går in i nybörjarshopen! Okej, vad är det för... Är det cyklon katana eller? Vi ska. Jag ska kolla för att min det jag har nu... Det finns ju tsunami blade också. Oj, så jag har ju ett svärd som är för 12. Ja, vilket är det då? Det är Darkheart Rapier. Det finns inte att köpa här. Equip right. Det har 26 i damage. Vad är det bästa du ser där? 26. Tsunami 26? Blade. Ja. Ja, okej, men då kan jag ta min då. Men det finns ju... Sen finns det till också. Cyklon katana finns också. Damage 25. Oh. Jag vill ta det där bladet, för det var högre kritik. Men du, innan du köper någonting. Ja. Jag har 2 stycken sådana. Tsunami blade? Nej, rapier eller vad de heter. Nej, det är inte det jag skulle tänkte köpa. Men hur mycket damage är det? Tsunami blade, 26. Ja, exakt. För då har jag ett gratis värde du kan slå som har 26. I krit, så mycket då? 11. Det här var 18 i krit. Ja, då är det bättre. Ja. Men det är inte mycket bättre, så det beror på om du slösar pengar. Det beror på. Alltså, man kan ju ganska ofta då slå 52 år. Ja. 500, det kostar bara 500 också. Det är inte så dyrt. Det kostar bara 500. Ja, det fanns sant. Alltså, kanske du borde köpa det. Ta fan och köpa. Det kostar bara 500. Jag remover aura från mina. Ja, men jag tar köpa också. Ja. 500. Krit är ju jävligt gutt, faktiskt. Ja, det är lite så jag tänkte. Ja, vad heter den, sa du? Tsunami Blade. Det är OD 12, va? Tsunami ja, Blade 12, där, ja. Ja, du ser den. Det finns en annan 12 också, men den har inte lika mycket krit och inte lika mycket. Jag tror den är snabbare. Ja. Ja, för den andra är ju en Cyclone Katana. Ja, precis. Fast den här är ju dyrare, så den borde vara bättre. Remove Aura. Ja, vi köper den. Equip the right Tsunami Blade, yes. Och... Equip the Tsunami Blade. Tog jag på min aura eller? Select weapon. Ja, där. Nu så. Åh, jävlar. Det ser inte lika gutt ut för att den där är vit. Den är så här common. Medan de andra är så här gröna uncommon. Kolla på den. Ja, men kolla på den här när jag har dratt på din aura på den. I apply aura på den. Jävlar. Det ser ut som att du kommer från något jävla elbolag liksom. Okej. Okay. Ja, du kommer från vattenverket. Okej, okay, what are you selling? Jag måste kolla vad jag har för armor först. Vi har 73. Det finns... Jag slog han huvudet en gång innan. Uh-huh. 73, okej. Okay. Finns någon bättre än 73? Det finns Nock... Noble Iron Armor, ser du den? Kobold? Kobold menar jag kan inte läsa. Ja, Kobold. Den är skitbra. Den borde köpa. Den tar jag. Det är lugnt den bästa. 124 för fasen. Ja, det är hur bra som helst. Okay. Where? Så. Jag har så jävla mycket armor nu. Jag är så jävla grym där. Är det den? 12-an? Ja, 12-an. Den, where? Nu. Nu ska jag gå... Nu går vi och depositar skit. Ja, exakt. Vi ska slänga alla våra gamla grejer. Hela soptunnan är precis bredvid. Så man kan bara slänga direkt. Dismantel. Och sen cancel. Och sen andra sidan.
dra in svärdet och attempt upgrade. Nej, jag vill köra armor först. Jag vet inte vad det är värt då. Armor måste ju vara bättre. Eller har det framförallt? Vi har asmycket armor. Så ja, det kanske är bättre än svärd. Svärdet är ju tänk oss. Ja, jag attempter upgrade. Plus ett. Och sen är det... Ja, jag kan inte göra det. Ja, du kan göra på båda. Och det är 100%. Och du kan inte göra det liksom på en, två gånger eller. Och då fick jag 27 istället för 26. Och jag fick 128 istället för 120. Fan var det? Vad var det tidigare på armor? Ja, det var inte mycket. Jag måste kolla. För jag är nyfiken. För det var väl typ 126 eller någonting. Jag har sådana med Blade plus 5 nu. Sådana med Blade plus 5? Ja. Jävlar, hade du så många crystals? Ja, jag hade många svärd som jag hade fått i drops. Ah. 124 hade den från början, den har 128 nu för mig. Så en gång uppgraderade fick du 4. Jaha, oj. Okej. Okej, okay, nu är vi asgrymma. Mitt vapen har damage 31 nu. Oh. Jag fattar nu, det blir crit 62. Och det kommer ske typ av femte gång. Alltså ja. I snitt. Ja, exakt. Mitt svärd är 27. Nu måste vi kunna ta en boss. Det måste vi kunna. Alltså vi var ändå nästan nära sist. Och nu är vi 4 gånger bättre än vad var då. Okej, okay, Marcus. Vi ger oss in i fighten. I nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni har kollat. Ha det så bra.